Man undrar ju lite vad det ska bli av det här. Behålla det gamla och gifta ihop det med moderniteter och ja, modern arkitektur och allt sånt där. Dimmigt här också, så att det blir inte en speciell känsla då. Man ser de här gamla slakthusen som höjer sig. Man ser skuggan av dem lite grann i dimman. Ja, det är kul att få uppleva. Vi är faktiskt lite grann som en filmkuliss alltihopa. Det är en sorts suggestiv stämning. Det kanske inte så mycket fantasi och tänka sig hur det här var på 1930-talet med, det var ju slakterier då, men djurkadaver, det var liksom kött, det var blod, det var märg, det var mer liksom must kan man tänka sig det här området då. Nu är det lite halvputtigt med Tesla som åker runt och sådär, men man hoppas ju ändå att man kan behålla en del av den där känslan från originalområdet så att säga, när de nu bygger nytt här. Det borde ju gå, men det är klart, det är alltid en utmaning att blanda nytt med gammalt. Slakthusområdet i södra Stockholm är ju en lite speciell plats faktiskt. Det är ju ett gammalt slakthusområde, det är som det låter, men nu ska ju det här göras om. Och en del ska rivas, mycket ska behållas och sen ska det byggas. Ett stort projekt med bostäder och service och sånt där som ska byggas upp. Det blir en helt ny stadsdel. Och allt det där ska vara klart 2033 tror jag, enligt Stockholms stads hemsida. Och nu är vi precis början på det där, så det är en väldigt spännande period här, för det händer grejer överallt. Första etappen har just börjat byggas här nu, 2023-2024, och den innehåller 900 bostäder tror jag. Det ska bli både hyresrätter och bostadsrätter, och sen fortsätter det där och kommande 7-8 år och sånt där. Skråväsendet, där olika yrkesgrupper hade haft monopol, det revs upp och stan tappade kontrollen över köttmarknaden och slakterier och allt sånt där. Med påföljden då att det blev dålig hygien och dålig standard, och det fanns mängder av Stockholms slakterier runt om i stan. Och det där liksom gick inte att ha så att då började man någon gång då, slut på 1800-talet. Och fundera, ska vi samla det här någonstans? Då köpte man loss den här marken via Enskede ungefär. Det som idag är precis bredvid Globenområdet, mellan Globenområdet och Enskede. Och började bygga upp det här då. Och det utökades ju stegvis, att 30, 40, 50-talen var det ju väldigt mycket kommers här med slakterier, och man hade dynghus och såna här saker, och fick då kontroll på där det blev bättre kvalitet och sanitär, alltså saniteten blev bättre och allting sånt där. Och sen så kom då hårdare livsmedelskrav på 60-70-tal och så vidare, som man byggde vidare. Och det fanns en arkitekt som hette, jag tror, Gustav Wickman, som ritade många av de här byggnaderna här. Och han ritade förslag till riksdagshus och massa saker, Stockholms Dagblads gamla kåk. Men han ritade mycket av det här, och stan investerade ju mycket pengar i det här då, och få hit allting. Och man känner ju av den här känslan liksom, att det är ett sammanhållet område väldigt tydligt, tycker jag fortfarande. Och nu då ska man ju riva vissa av de här byggnaderna. Man har redan börjat på
började 2023 tror jag, kanske 2022 redan. Ja, här är ju södra delen då av slakthusområdet. Det här har man ju börjat riva och ska bygga nytt. Och det sker i olika etapper det där. Det är fyra etapper vad det är. Och man kan gå in, det finns mycket information på Stockholms stads hemsida där. Men här ska man då börja med bostäder. Jag tror det är 900 som ska byggas i den här etappen. Hyres- och bostadsrätter. Och det är ju även då här sydvästra delen av slakthusområdet som man ska börja med. Men det som är bra är att det är en byggarbetsplats här. Men verksamheten fortsätter ju på andra håll. Så det är ju inte så att man har bommat igen hela området och sen skulle det vara stängt i 9 år och sen öppnas upp igen. Utan det här sker ju etappvis och man har ju fullt tillträde till resten. Och det är loppis och det är restauranger och spelningar och allt möjligt sånt där. Så det är ju bra att det får leva. Det är i högsta grad ett levande område får man ju säga. Nu märker man en vanlig glåmig, vad är det, söndag i januari så är det ändå mycket folk ute och går här och sådär. Så att det är ändå ett ställe som folk, det är inte övergivet så att säga. Sen har vi då fortfarande kött och skärk och sånt där verksamhet kvar här. Här till exempel Söders kött och fläsk ligger här. En bakgata. Just nu är det ju en plats där det händer mycket. Det är lite underdog eller liksom någon sorts... Det är lite alternativ kulturfestival över hela området. Det är spelningar här, det är lite krogar, det är lite alternativa klubbar och sånt där. Och sen finns det ju andra. Det finns ju järnhandel. Man har utställningar kanske och en del företag etablerat sig här med kontorsfastigheter och sånt där. Så det är en ganska blandad verksamhet nu tycker jag. Det är mycket som ska ändras här, inklusive tunnelbanestationen här till Globen, eller vid Globen som ska byggas om och ändras och sådär. Så jag tror att nu är det ju inte så mycket man märker av det här byggprojektet än så länge. Men det kommer ju ändras under det här året 2024 och de efterföljande skulle jag gissa. För att det är rätt stora liksom, planer och ombyggnader och sådär som man ska göra. Så att, lite grann kanske man ska passa på nu. Det här året för att se lite av det gamla, kanske tejmen, alltså det gamla som finns kvar. Byggnader kommer finnas kvar, många av de gamla, men det kommer ändå vara en annan känsla som när det är ombyggt att göra. Jag kan ju lite gilla det här att det är lite blandat, lite bohemkänsla över hela området faktiskt. Och det är inte säkert att det riktigt består som det har varit när det här en gång är klart om 8-9 år vad det kan vara. Det är ett litet tips om man inte har något bättre för sig.